Mycket välkomna är ni som sitter här och självklart alla ni som är med på webben. Och jag har blivit instruerad att säga att när ni har frågor sedan så går det bra att skriva dem i kommentarsfältet. Speciellt välkomna naturligtvis till våra två huvudtalare, Lena Andersson som är, läser innantill här, ansvarig för affärsenhet retail på Zentigo, och Håkan Bengtsson som är ansvarig för omvärldsbevakning på Zentigo. Jag heter Thomas Oilau och jag arbetar på marknadsavdelningen här på Svensk Handel och bland annat ansvarig för att få igång lite nya strategiska nätverk som är viktiga för handeln, handelns företag och inte minst att vi verkligen visar vår betydelse för den ekonomiska utvecklingen. Så vi sitter med i många, många olika nätverk. Håkan, du har träffats av en tillfällighet i samband med ett seminarium som var på National Retail Federation's Convention i New York. Var det 2012? Och började tala med varandra och fick, tycker jag, väldigt, väldigt bra kontakt. Och jag har haft förmånen att också med Karin Johansson, vår vd på Svensk Handel, vara med på era Retail Outlook-seminarier. Och när Karin och jag var där det var i våras, så tyckte vi att det där var riktigt bra. Och medlemsnytta är någonting som vi sätter här uppe på Svensk Handel. Och det här kan vara väldigt bra för våra medlemsföretag att få del av era finding, som man får säga, så för att vara lite internationell, vad ni har identifierat och digitaliseringsbetydelse för handeln. Jag ska inte tala så väldigt mycket mera, och utan bara säga så här: the floor is yours, och lämna gärna 10 minuter så att vi kan ställa frågor till er. Tack. Tack Thomas. Varsågod. Hej, Lena Andersson heter jag. Jag fick inte gå så långt fram, nej. Jätteroligt att vara här. Jag är väldigt glad att Thomas och Karin har gett oss möjligheten att få vara här idag. Och vilka är vi då som är här för att prata med er om hur digitaliseringen kommer påverka framtidens handel? Ja, som Thomas sa så heter vi Lena och Håkan. Vi kommer från Zentigo. Zentigo är ett svenskt managementkonsultbolag. Vi är ungefär 170 medarbetare. Vi finns här i Stockholm, Malmö, men har även kontor i Bangalore och Shanghai. Och vi hjälper våra kunder att bli långsiktigt spänstiga. Och det här gör vi genom att vi hjälper till med affärskritiska projekt. Vi hjälper er i rådgivning och implementering. En av våra absolut största fokusområden är retail. Och det är jag ansvarar då för vår verksamhet mot retail, och som Thomas sa, Håkan ansvarar för vår omvärldsbevakning. Zentigo, vad är då vårt existensberättigande på managementkonsultmarknaden? Vårt angreppssätt när vi jobbar med våra kunder kallar vi business wellness. Och som jag sa då, vårt målsättning är att göra våra kunder långsiktigt spänstiga och framgångsrika. Och för oss är det då jätteviktigt att oavsett om vi jobbar i stora eller små åtaganden, i kanske en liten eller en större del av verksamheten, så är det vårt ansvar att säkerställa att vi har en dialog kring alla de eventuella påverkningsfaktorer. Och då måste man alltid utgå från varje enskild kunds affärslogik. Det här känner ni till. Ni är väldigt, ofta väldigt väl medvetna om varför ni finns på marknaden och ert existensberättigande. Och för att vi ska kunna vara relevanta för er så är det oerhört viktigt för oss att förstå er affärslogik. Och därmed också, hur påverkar det beteenden och attityder hos er? Varför är ni organiserade som ni är? Hur utför ni era processer? Och eventuellt det IT-stöd som finns då. Så vi, när vi går ut i våra uppdrag så är det väldigt viktigt för oss med en holistisk verklighetssyn. Även om vi kanske bara befinner oss i delar av er organisation. Men hörni, nu ska vi faktiskt gå in på det som gör att ni sitter här idag. Jag var bara tvungen att
få ta tillfället i akt och presentera oss lite närmare. För att vi ska vara relevanta för er så är det faktiskt oerhört viktigt att vi håller oss ajour med vad som händer i retailmarknaden. Och det kanske blir ännu viktigare när vi vet hur er vardag ser ut. Det är möten, det är förberedande av beslutsmaterial, det är en operation som hela tiden pickar på er uppmärksamhet. Men för att ni ska bli långsiktigt framgångsrika så är det ju av vikt att ni förstår vad finns runt hörnet. Vad händer imorgon? Hur påverkar det våran vardag? Och hur vi planerar för framtiden. Men ibland som sagt var så kanske ni har lite svårare att hinna med det här. Och det kommer vårt ansvar in då att säkerställa att vi kan hålla oss ajour och rådgöra er på ett sätt som det vill lyckas blicka in i framtiden. Och hur håller oss vi då uppdaterade med vad som händer? Ja, som Thomas sa, han hade träffat Håkan på NRF i New York. Vi försöker besöka mässor, vi läser artiklar, vi pratar med er. Vi tittar på allmänna samhällsströmningar. Och så försöker vi se, vad är det som händer? Vad är det för rörelser vi ser i marknaden? Och för att det här ska bli lite roligare för oss också då, så har vi de senaste 5 åren försökt att sammanställa 7 årliga trender. Inte på något sätt för att vi försöker vara heltäckande. Men för att försöka förstå vad är det som är på gång. För en trend är ju så. En trend är ju en serie händelser som pekar åt en riktning. Så att målet med vår föreläsning för er idag, det är att ni ska gå härifrån och känna er lite mer inspirerade. Genom att ni har sett en lite grann in i framtiden. Haft tid att sitta här och reflektera. Hur påverkar det här min vardag? Hur påverkar det här vår verksamhet? Kanske ta med sig någonting hem till kaffeautomaten som man kan prata och diskutera kring. Och många, jag ska säga alla de 7 trenderna vi kommer presentera för er här idag, de är faktiskt en direkt effekt av en ökad digitalisering i marknaden. För den revolution vi ser nu, och kanske sett de senaste 5-10 åren primärt, kommer påverka er vardag oerhört mycket. Och det är så lätt att tänka e-handel och lite såna här grejer. Men jag tror att man måste tänka mycket bredare. Ni måste tänka på hela er verksamhet, i stort och smått. Hur det faktiskt kommer påverka er verksamhet. Och som sagt, jag hoppas att ni kommer gå härifrån lite mer inspirerade hur det här eventuellt kommer påverka er vardag. Så jag ska lämna över till Håkan som kommer dra de första trenderna för er. Tack så mycket, Lena. Jag tänkte börja med lite, hur är läget idag? Hur mycket påverkar digitaliseringen vår vardag? Och om vi börjar med ett globalt perspektiv så har vi sagt att Kina is taking the lead. Alltså egentligen Kina under 2013-2014 så har Kina gått om USA som den största e-handelsmarknaden. Så att marknaden i Kina är faktiskt större än USA. Det är ju väldigt intressant att tillväxten där är nu 40% ungefär. Och man bedömer att 2020 kommer Kina ha en större e-handelsmarknad än de andra länderna tillsammans här. Så Kina kommer vara större än USA, Japan, England och Tyskland tillsammans 2020. Så att väldigt mycket utveckling sker där. Och jag vet inte, i tisdags var den 11 november. Och det är en stor dag i Kina för man firar Singles Day. Alltså man firar att folk är single helt enkelt. Och då köper man presenter. Och då är det ett företag som heter Alibaba som har dragit igång ett stort initiativ att man ska köpa presenter och fira att man är singel. Och då lyckas man sälja varor för 9 miljarder dollar på en dag. Så det motsvarar ungefär 67 miljarder kronor. För att sätta det lite perspektiv kan vi gå till Sverige. För i Sverige så är det så att under 2014 kommer den totala e-handeln och var ungefär 42 miljarder. Så att i Kina säljer man mer på den här Singles Day. Eller 1,5 gånger mer än vad vi gör på hela året i Sverige. Men om vi tittar på hur mycket 42 miljarder. Det är någonstans 6-7% av total detaljhandel. Så det är fortfarande någonstans 93% som sker i butik. Så att det är inte så att
allting e-handel, men det här med digitalisering gör ju att stor del av handeln påverkas. Att det är ofta man gör prisjämförelse med nätaktörer, så att hela marknaden påverkas av de här 6-7% som sker online. Och en annan stor grej som har hänt är att ICA har lanserat sin e-handel på riktigt, ett centralt initiativ. Och det kommer nog att göra att dagligvaror kommer att öka betydligt i andel e-handel. För idag är det bara för 1% av dagligvaruhandeln som är e-handel. I sällanköpshandeln ungefär 10%. Så man ser stora skillnader kategori för kategori. Det är för att sätta en liten bakgrund. Och tillväxten är ungefär 15% och man tror att den kommer att fortsätta så. Så att e-handeln kommer att bli viktigare och viktigare. Hur påverkar då det här vardagen? Vi kommer in på första trenden som heter Retailers Respond to Showrooming. Och vad är det här för något? Showrooming, det är att det har varit väldigt mycket debatter att, vad händer, att folk går in i din butik, tittar på en produkt och så går de hem och handlar. Att det är en helt ny konkurrens för de som driver butiker. Och exemplet här är att man går runt med en telefon, man kan scanna streckkoden och köpa den här produkten från en onlinehandlare. Amazon, kanske känner ni till Amazon? De har appar som gör att du kan scanna en streckkod och så kan du direkt handla på deras e-handel. Vilket gör att det blir väldigt hård konkurrens för den här butiken. Man kan direkt göra en prisjämförelse. Och det här är någonting som såklart oroar, att folk kommer in i våra butiker och de handlar någon annanstans. Och vad ska man då göra? Ibland har man försökt, vi stänger av allting som har med mobiltelefon att göra. Det tror vi inte är ett bra alternativ, för kunderna kommer att vilja söka information. Andra har försökt med att till exempel en skidhandlare i Australien sa att man fick gå in i butiken och prova i pjäxor. Men man fick betala om man inte köpte dem, så man fick betala en provavgift. Och vi har sett flera som har försökt, även i Hongkong vet vi att några som har brudklänningar körde samma taktik. Att om ni ska prova någonting, då får ni betala en provavgift som ni får tillbaka om ni handlar. Vi tror inte på det här. Vi tar upp Best Buy som ett exempel. Best Buy är den ledande elektronikkedjan i USA. De har en omsättning på någonstans 50 miljarder dollar, så att 350 miljarder kronor ungefär, så att de är helt ledande i USA. Men de upptäckte att 40% av kunderna som gick in i deras butik gick inte in för att handla. De gick in för att titta, för att köpa någon annanstans. Och vad de gjorde var att de marknadsförde sig själva som ett showroom. Att de ville få in så mycket kunder som möjligt. Och det var okej att titta på priser och jämföra som man gjorde. Så att man började göra det så enkelt som möjligt för kunderna att handla genom att personalen fick helt enkelt matcha priser, till exempel för att man skulle kunna matcha då Amazons priser för att kunna sälja så mycket som möjligt. Och man gjorde allt för att det skulle vara lätt att handla i butik. Och på det här sättet så fick Amazon upp sin, eller Best Buy upp sin försäljning. Så att på det här sättet gick det bra, men det var väldigt dyrt att matcha priser. Så att man fick inte upp marginalen, men däremot volymen. Men vad man har lärt sig nu är att det funkar faktiskt så att väldigt många tittar på nätet först innan man handlar. Så att det är faktiskt fler som tittar på nätet och går i butik än vad som går i butik och tittar på nätet. Eller handlar på nätet sedan. Så att man kallar det för webrooming. Och om man nu är butikskedja så gäller det att se att väldigt många sitter hemma och tittar innan de går till butik. Man går helt enkelt inte till butikerna om man inte vet att den produkt man letar finns där. Och titta på några som har agerat på det här sättet. Har vi Jula som exempel. Så Jula är ju, de säljer ju nästan vad som helst. Men de hade en e-handel som man lade ner för ett par år sedan. För man tjänar inga pengar på e-handeln. Men man har faktiskt öppnat upp en ny digital närvaro som är som en e-handel, fast man kan inte handla. Utan man har byggt ett väldigt bra stöd för att handla i butik. Så att du sitter på nätet, du kan se hela sortimentet per butik, du kan se vad som finns i lager och du ser till och med var i butiken de finns. Så att de har valt ett angreppssätt att du ska sitta hemma och välja produkten, du tar fram en inköpslista
och när du går till butiken ska det vara jättelätt att handla. Och det här var väldigt framgångsrikt för dem. De under 2013 växte de med 23% och ökade vinsten väldigt mycket, och de har valt att inte ha e-handel. Så att poängen är att det gäller att förstå att kundens köpprocess inleds ofta hemma. Så att väldigt många går inte till din butik om de inte vet att produkten finns. Och, men fortfarande en stor del av affärerna görs i butik. Och till exempel Amazon som jag pratade om, de kommer att öppna sin första butik i New York nu till jul. Och vår andra trend är online retailers are reinventing the store. Så att man ser att de som har drivit e-handel, de bör öppna butiker, för de ser att vi vill komma närmare våra kunder. Exemplet här är Bubble Room. Så Bubble Room säljer modekläder för framförallt yngre tjejer. Egentligen är det mycket festgrejer som man säljer. Och de har just öppnat ett par butiker, som har en butik i Skärholmen och en i, alltså, ett pop-up butik i Västermalmsgrenen till exempel. Och vad de har gjort är att de har utnyttjat den kunskap de har om sina kunder och öppnat butiker där de vet att de har mycket kunder, och så använder man beteendet som finns på nätet. För näthandel bygger väldigt mycket på att locka trafik till sin sida. För annars säljer man ingenting. Man måste köra kampanjer, man måste hitta sökord, man måste göra grejer för att folk ska komma till dig. Så att vad Bubble Room gör är att de utnyttjar samma angreppssätt för att få folk till sin butik i Skärholmen. Så man har events och man har mycket riktad marknadsföring. Och generellt, de ena e-handlarna som öppnar butik, de gör det för att de vet att en stor volym sker av handeln sker i butik, och de får en bättre kontakt med sina kunder i och med att man kan möta dem öga mot öga. Ett annat exempel är en livsmedelskedja som heter Yummy.com. Och det här är ett företag i Kalifornien som säljer livsmedel, och deras affärsidé är att det ska vara enklare att beställa varor än att åka till butiken, och det ska gå fortare. Så att de levererar inom 30 minuter. Så att de lägger sina butiker i bostadsområden där många bor nära, och sen så levererar de snabbt från butiken. Så att det är ett annat sätt, att de utgår från att folk upptäcker att något är slut i kylskåpet, och då ringer man och så kommer en snabb leverans. Och då har de samtidigt gjort så att man kan gå in i butiken och handla om man hellre vill det. Och det här med leverans, det är ju en ny sak. Innan har ju retail byggt på att folk åker till butiken och du som konsument hämtar upp den. Trend nummer tre är take control over the last mile delivery. Så last mile delivery är att leverans hem till kunden. Exemplet här är ett klädbolag som heter Oasis. Och det här, när man går in på deras hemsida kan man ha de 7 olika sätt att man levererar hem till dem. Och deras snabbaste leverans är, du kan leverera inom 90 minuter. Så att inom 90 minuter så kan du få leverans av kläder. Så att de brukar marknadsföra sig själva som att om du går på ett bröllop och någon har liknande klänning som du, då kan du få en ny till efter att ceremonin är klar. Men det som är intressant här, det är en väldig valfrihet hur man ska få leveransen. Och vad vi har sett är att om man har sån här express erbjudanden som är att väldigt snabb leverans, så går försäljningen upp. Det är nästan ingen som väljer expressleverans. Men om du visar att du kan göra leverans väldigt snabbt, så ökar försäljningen. Så det finns väldigt mycket psykologi bakom det här med e-handel och frakt. Men det nya som händer är att du kommer ju lita på någon annan när leveransen sker oftast. Så ibland ser det ut så här. Men inte, det här är ett ombud kring jul på Kungsholmen. Och att du måste ju möta kunden på något annat sätt. Helt plötsligt möter du kunden genom ett ombud. Eller hur får du till kundupplevelsen som du erbjuder i butik? För att du är van vid att bygga upp det perfekta kundmötet i butik. Men nu måste du lita på någon som gör hemleverans. Och det här är ju väldigt många som funderar på just nu. Om vi tittar på de alternativ som finns. Så om du ska leverera hem, vad vi ser just nu är att det som funkar bäst är att du kör en egen leveransflotta. Det finns alltså inget bra logistikföretag som erbjuder en tillräckligt bra kundupplevelse. Här är Mathem, har vi tagit som exempel. De har ju
väldigt bra organiserad leverans där du kan få leverans inom ett väldigt snävt tidfönster och ett väldigt bra kundbemötande. Så än så länge så är det bästa sättet för hemleveranser att organisera dig själv. Det är mycket kostnader, du måste sätta upp mycket, lära dig mycket saker. Men det är liksom för att ge gästkundupplevelse så får du göra så. Den andra stora investeringen som sker just nu är något som heter Click and Collect. Så Click and Collect är att du sitter hemma och beställer och sen har en upphämtningsstation. Eller att du hämtar upp i en butik. Och just nu så, om man tittar på de stora livsmedelshandlarna, de satsar väldigt mycket på Click and Collect. Till exempel Tesco i England eller Ahold, de bygger stora kedjor, mycket sånt här. Även ICA håller på att bygga upp möjligheter att hämta upp i butik. Och en anledning bakom detta är det här, det är också psykologi, att man är inte beredd att betala för frakt. Men man sparar gärna pengar genom att åka och hämta upp det. Så att vad har sagt att det kostar ungefär $17 och leverera. Folk är beredda att betala 9. Men för att slippa betala de $9 så åker man gärna hämta upp det. Så att man får fundera på lite vilket erbjudande man ska ha här. Vad vi ser är att om man ska erbjuda båda, men i olika områden kommer det fungera på olika sätt. Så att i områden där folk inte åker bil till jobbet till exempel, utan man åker kollektivt, då vill man inte hämta upp någonting, utan då måste man ha hemleverans. I andra områden folk åker bil, då kanske det är bättre att köra Click and Collect. Vår fjärde trend handlar om en stor nyhet på marknaden som heter The Rise of the Marketplace. Så marketplace, vad är en marketplace? Det här är ju någonting som man helt enkelt, man säljer någon annans produkter. Så kunden har relation med en marknadsplats istället för en relation med en retailer, ett varumärke. Att man, om man tittar i USA nu så är Amazon helt dominerande. Om du ska köpa någonting så är det vanligaste stället att gå och söka, det är att du går in på Amazon. Det är inte att du går till en retailer, utan du går till Amazon och så knappar in och så söker man där. Så att man helt enkelt byggt upp en relation med marknadsplatsen istället för med retailern eller varumärket. Andra exempel är eBay som är mer en auktionssajt, men de har också en marknadsplats. I Sverige finns något som är CDON. Så CDON har börjat med en marknadsplats där man säljer andra e-handlares varor hos sig för att man har mer kunder. Den sista var det Tmall som är Kinas motsvarighet. Och vi kommer kolla lite närmare på Tmall. Är det någon som känner till Alibaba Group? Så Alibaba gick in på börsen i New York nu i mitten på september. Och i dagsläget är faktiskt Alibaba värderat till mer än Walmart som är världens största retailer. Så att man ser väldigt stor potential i Alibaba. Och Alibaba har en webb eller marknadsplats som heter Tmall som är helt dominerande i Kina. Så 50% av e-handeln i Kina går genom den här Tmall. Så från business till consumer så går 50% av all handel genom den. Och här är då till exempel, det är Apples sida på Tmall. Så att även ledande varumärken går genom Tmall. Det är nästan enda sättet att gå till marknaden i Kina. Och de har ungefär 70 000 varumärken som säljer på det här sättet genom att de sätter upp egna butiker inne i marknadsplatsen. Och varför har det blivit att de är så dominerande? Det är så att man litar inte på vanliga varumärken, utan man litar på Tmall. Så Tmall har byggt upp en position att de ordnar att allting fungerar. De har hand om betalningar, de har hand om logistik, de har hand om kundservice. Så att man har byggt upp en så stark infrastruktur så att alla säljer därigenom. Om man tittar på vad det här betyder i vardagen så har vi ett exempel här från Amazon. Så det här är, vi har jobbat en del med apoteksbolag. Det här är ett exempel att Amazon säljer den här Avene ögonkrämen för ungefär 100 kronor. Den kostar på ett vanligt apotek i Sverige kostar ungefär 240 kronor. Så det är ganska stor skillnad. Och vad man bör fundera på som retailer, ska du sälja genom en marknadsplats eller ska du försöka undvika dem? Och vi har jobbat en hel del med ett hotell till exempel som har kommit längre. Hotell och resor har kommit längre än retail med det här med marknadsplatser. Och där ser man det så att en marknadsplats är ett jättebra sätt att knyta nya kunder.
för att, som du aldrig kommer hitta annars. Men så fort man börjar handla av det så vill du köra över dem till dina egna kanaler istället, för att marknadsplatsen tar upp väldigt, väldigt mycket information. Så de lär sig allt om kunderna. Och det leder oss in på nästa trend som Lena ska köra. Så, då säger vi det igen. Ja, jag skulle sagt det från början. Frågor och så. Skriv ner det på en liten lapp. Det kommer finnas utrymme för lite frågestund här i slutet. Trend nummer 5. Big Data 2.0. Big Data var faktiskt någonting som vi hade med som en trend redan 2012. Men då handlade det ganska mycket om, det var verkligen ett buzzword 2012. Vart man än kom så pratade alla om big data, big data. Ingen riktigt visste vad det var. Det var de stora aktörerna som pratade om det. På mässor och så såg Tesco och Macy's och berättade att de hade anställt hundratals analytiker som skulle liksom analysera den här nya ostrukturerade datan som man kunde inhämta från sociala medier och så vidare. I kombination då med den traditionellt strukturerade datan som man har samlat på sig under flera år, typ kassakvitton och så vidare. Men det kändes nog för många retailers ganska avlägset fortfarande. Man jobbar oftast fortfarande med att bara få ordning på sin strukturerade data. Men varför har vi då med Big Data 2.0 nu igen som en av de stora trenderna på marknaden? Jo, det är faktiskt så här att helt plötsligt så har vi fått ett litet teknikskifte. Tidigare så hade vi hårdvaran helt enkelt för att lagra alla den här enorma mängderna datan. Nu börjar mjukvarorna komma i kapp. Det vill säga, det börjar komma analysverktyg på marknaden som faktiskt varken är särskilt dyra och komplicerade. Det här gör helt plötsligt att det här är tillgängligt för en mängd retailers som tidigare inte hade råd att anställa hundratals analytiker som skulle analysera den här mängden data. Många i Sverige, eller jag ska säga många världen över, har det här i sin linda, men speciellt faktiskt i Sverige. Många experter på det här området anser att vi ligger lite efter jämfört med många av de andra västeuropeiska länderna. Och tittar man på Asien, så de har egentligen inte, de växer ju fortfarande på grund av att de är en väldigt enormt växande marknad. Men vi måste också förstå att när de träder in i den här marknaden, då kommer analysverktygen vara ännu mer välutvecklade. Så att här tror jag man måste fundera lite på när man väl ger sig på den här resan. För att man kommer göra investeringar i det här de närmaste åren, jag tror det är inget frågetecken längre. Utan jag tror som retailer måste man bara bestämma sig, när ska vi kliva på det här tåget? När känner vi oss redo? Bland annat så finns det, det har varit lite så här hype kring ett svenskt mjukvaruföretag som heter Gavagai här nu de senaste månaderna. De har utvecklat en mjukvara där man egentligen bara genom att plocka upp saker och ting i sociala medier försöker sig på att prognostisera olika saker. Det kan alltid vara allt ifrån vem som kommer vinna Melodifestivalen till vem som kommer vinna valet. Och oroväckande eller inte, väldigt, väldigt ofta så har de rätt. Så det finns väldigt mycket där ute att hämta. Men det är också en ganska så stor och väsentlig skillnad från hur man traditionellt är van att jobba mot sina kunder. Så att jag tror att väljer man att titta på det här så kan man inte göra det med lillfingret, utan man måste välja att verkligen kliva på det här tåget. Några exempel då på vad det här faktiskt kan göra. Monoprix är ett franskt retailer som kombinerar mat, hushållsartiklar, elektronik och skönhet. De hade under ganska många år samlat på sig den här typen av strukturerad data då och bearbetat den någorlunda väl. När man då kombinerade det här med mer ostrukturerad data så visade det sig att
Ungefär var femte kund stod för mer än 30% utav deras lönsamhet. Och tillsammans då med den här ostrukturerade datan så kunde man på ett bättre sätt faktiskt ringa in vad vill de här kunderna faktiskt köpa. För analyserar du bara ditt strukturerade data, då vet du ju vad av ditt existerande sortiment man är intresserad utav. Men det är väldigt svårt att vidga sin analys. Och genom att göra det här då så har de ökat sin både omsättning och vinstmarginal avsevärt. Ett annat exempel är Lush. Lush säljer badbollar, shampoo, tvål. De finns på ovanvåningen på T-centralen. För er som går förbi där, om inte annat på lukten, så känner man när man börjar närma sig den här butiken. De har också varit väldigt duktiga på att använda sig av big data i realtid. De har verktyg som visar dem i realtid om man har lyckats hitta vissa säljkombinationer som fungerar. Det vill säga att man ser att ett shampoo tillsammans med en viss tvål säljer oftare än andra kombinationer. Då har man då ett system för att i realtid skicka ut den här informationen till butikerna som helt enkelt kan möblera om och ställa vid kassan den här kombinationen. Och sen har man ju då lagt på lite finesser med att man har lite säljtävlingar, hur många som kan sälja mest av de här kombinationerna och så vidare. Och på vissa produkter då kan man under vissa veckor öka försäljningen till uppemot 10%. Så här har man ju använt det, inte så mycket för liksom långsiktiga analyser, utan här använder man det här och nu i realtid. Men vad betyder det här generellt för er och vad betyder det i den vardag som ni agerar? Jag tror man måste ställa in sig på att vi i framtiden måste förstå att det finns ingen average längre. Utan man måste bestämma sig för vilka är våra kunder, hur vill vi serva dem och vad har de för behov. Och det, jag tror vi förflyttar oss, vi ser en tendens, vi förflyttar oss bort ifrån något för alla. Utan någonting bättre för några få. Sen kommer det här också kräva utav er att ni tittar på lite nya sätt att arbeta. Det här kommer behöva skapa helt nya team i er organisation kanske. Ni kommer att ha analytiker som kommer behöva jobba med datatekniker, för det är ändå analysverktyg, det är datalager och så vidare. Tillsammans med de som kanske på daglig basis jobbar med kundlojalitet och så vidare. Så jag tror vi kommer se en kombination av team för att verkligen få ut någonting av den här datan som vi inte riktigt är vana i att jobba i idag. Det här för med sig en annan sak också som några av de här marknadsplatserna som Håkan pratade om har varit väldigt duktiga på. Och det är att information kommer bli en handelsvara. Ni kommer ha konkurrenter som faktiskt inte kommer tjäna sin största andel av vinsten på att sälja produkter, utan de kommer tjäna pengar på att sälja information. Amazon, nu visar inte de fantastiska siffror just nu. Men vi vet att deras huvudintäkt är inte försäljning av varor. Utan det är faktiskt hur man använder den enorma mängd information man har om de kunderna som besöker dem på daglig basis. Så jag tror att det här kommer sätta hela spelplanen i gungning lite grann. Och jag tror att även om vi inte är där, vi ligger lite efter i Sverige fortfarande, så är det här en framtid vi alla kommer möta och man behöver diskutera på hemmaplan hur man kommer att hantera den här typen av frågor. Vår nästa trend. Private label acts as an A-brand. Private label eller egna märkesvaror är någonting som har växt i flera olika delar av retail under ganska många år. Väldigt länge har man nog sett på private label eller egna märkesvaror som ett sätt att krama ur lite marginal helt enkelt. Särskilt inom dagligvaruhandeln har man oftast haft ganska höga marginaler. Inom fashion har man ju kommit lite längre, då är oftast varumärkena förknippade med egna butiker och så vidare. Men även inom hemelektronik, sport,
och sådana saker ser vi, och skönhet också, så ser vi att det kommer mer och mer egna märkesvaror. Och varför växer då egna märkesvaror? Det är, tror vi, en direkt följd av den här digitaliseringen med prispress, prisjämförelser, det behovet av att klara av att differentiera sig utanför den här allmänna marknaden ökar. Och när man då går in i det här att det inte längre bara är en marginalförstärkare, utan det faktiskt blir en differentiator i mångt och mycket, då måste man också vara beredd på, tror jag, som retail, eller tror vi, och vi ser att det här händer just nu, att några av de här varumärkena växer sig starkare än det varumärket som kanske kedjan eller företaget står för. Vi ska visa på några exempel på det här. Tesco, de har ett klädesmärke som heter F&F. Från början såldes det bara i Tesco-varuhus. Tesco är ju en av Englands ledande dagligvaruhandlare. Idag är F&F-butiker den snabbast växande klädeskedjan i England. Den finns på de har ett 30-tal butiker, de finns på ungefär 12 marknader. F&F finns på marknader där Tesco inte finns. Så helt plötsligt har det dykt upp aktörer på marknaden som inte är de traditionella A-brands-aktörerna. Och det kan ju göra att fundera på i er bransch. Vad finns den här typen av konkurrens? Och när kommer de vara mogna, de här varumärkena, att kliva ut och börja leva sitt eget liv? Ett annat exempel är hämtat från dagligvaruhandeln. Och det är Waitrose. Waitrose är också en engelsk matvarukedja. Vi ser ju att man har gått lite olika vägar med sina egna märkesvaror. En del har ju valt att kalla det så att säga, samma namn som modervarumärket. I Sverige här har vi ICA och Coop. De har till exempel valt att kalla ICA Eco och Coop Extra och så vidare. Men sen har vi den andra varianten då, när man har valt att gå med ett helt annat varumärke. Garant inom Axfoldsfären är ett sådant exempel då man har helt särskilt sig från modervarumärket. Tittar vi på apoteksbranschen så har apoteket Apoliva, då har man helt skilt det från apoteket, medan man också har apoteket som ett varumärke. Waitrose hade valt vägen att man kallade det modervarumärket, och det är klart att då är det alltid lite svårare kanske när man ser den här trenden komma att vi kan ju faktiskt ha ett varumärke som lever sitt eget liv här. Vad man gjorde här då, då gick man till helt enkelt till en annan marknad. Så att nu så finns det ett sydafrikanskt dagligvaruhandlare som heter Food Market Lovers. De har ett 40-tal butiker och har tagit in Waitrose som en A-brand på deras hyllor. Så helt plötsligt så är det inte bara en marginalförstärkare, det är en omsättningshöjare och också ett sätt att prova nya marknader. Vi har några svenska exempel. Det jag tycker då, exemplet med Garant. Det här var i tunnelbanorna på reklampelarna för inte så länge sedan. Och jag tänkte så här, nu händer någonting. För då har 7-Eleven då en varukorg och där ligger Garants ägg. Det vill säga man har valt att ta in en eget märkesvara tillsammans med A-brands. Man spelar på exakt samma marknad som de övriga. Everest, som ju är Stadiums eget klädesmärke, har man nu börjat att öppna egna Everest-butiker. Och som sagt var, fundera på, det är mycket drivet av digitaliseringen, ett behov av att differentiera sig. Men vad betyder det här för er? När nya aktörer kommer upp, nya konkurrenter, värdekedjan rubbas än mer än vad den har gjort tidigare. Våran sista trend.
Customization brings experience to new heights. När Thomas och Karin var hos oss, jag tror det var i mars, april någon gång, då ställde jag frågan till de som var där. Hur många vet verkligen vad 3D-printning är? Det var ganska många händer, men lite försiktigt upp. Så här. Jag tänkte ställa samma fråga till er. Hur många vet verkligen vad 3D-printning är? Ja? Nej. Jag tror att jag skulle egentligen, om jag inte hade haft en så dålig inledning till den här frågan, hade jag sett mer händer i luften. Då visade vi en film, vi kommer inte visa den här, vad det verkligen är. Och det är ju, vad kan man faktiskt skapa med 3D-printning? 3D-printning är ingen ny teknik, det har funnits för de insatta under ganska lång tid. Men vad som händer just nu, det är att priset på 3D-printrar går ner dramatiskt. Vi hittade det här häromdagen. Du kan på Dustin köpa en hyfsad 3D-printer för 12 000 kronor. Det finns helt nya material som de här billigare 3D-printrarna klarar av att printa. Det är allt ifrån mat, gips, silikon, trä, metaller. Och vad det här egentligen gör, det här är en lager på lagerprintning. Det vill säga att du kan faktiskt stoppa in en 3D-bild, en pdf-ad 3D-bild av en knapp, av en sula, av ett glas eller vad som helst. Och du får det i fysisk produkt, så att säga. Det har ganska länge funnits lite så här udda sidor på nätet. Du vet, du kan skicka in en ritning så får du hemskickat. Det har varit relativt dyrt och lite taffligt. Vad vi ser just nu är lite av en teknikrevolution. Priset på de här printrarna går ner. Det kommer fler och fler appar till exempel där du kan designa dina grejer och få de här ritningarna som du då kan skicka in i de här printrarna. Jag tror att det kommer vara ganska långt innan vi går hem och printar vår hamburgare och stoppar den i munnen. Men jag tror att det kommer finnas. Och jag tror idag är det väldigt svårt för oss att se vart den här tekniken är på väg och vilka produkter vi eventuellt kommer aldrig längre att gå till butiken och handla. Det här öppnar upp en ganska intressant diskussion också kring vad händer när alla legobitar finns i 3D, pdf eller på nätet att plocka ner för dig att gå hem och stoppa i din 3D-printer och printa allt Lego istället för att gå till butiken och betala 300 kronor för en liten Star Wars-figur. Vad händer med Lego då? Jag tror att man kan fundera på ganska långt. Vad kommer det här betyda? För att det kommer, det behöver vi nog inte fundera på. Vi vet bara inte riktigt hur snabbt det kommer ske och vilka kategorier och områden som faktiskt kommer göra att det tar fart. Men jag skulle råda er att följa lite det som händer inom det här området. För jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt spännande. Det här var de 7 trenderna som vi tänkte presentera för er idag. Som vi då ser alla är sprungna och förstärkta av den digitaliseringen som vi ser på retailmarknaden. Och tittar vi då på den första där Håkan pratade om hur retailers respond to showrooming. Att vi ser en trend där man faktiskt går ifrån att se det som ett hot. De här plattorna, telefonerna som vi alltid bär med oss. Oavsett om man är fysisk eller online retailer eller båda och. Så tror jag att man måste förflytta sig från att se det som en hot och se det som en möjlighet istället. Se på vad era kollegor i branschen gör. Se på hur ni faktiskt kan utnyttja det till er fördel. Och också det, oavsett om ni satsar på en digital eller fysisk kanal som er huvudkanal eller båda och. Så jag tror att det börjar bli omöjligt att leva utan den ena. För den ena behöver stötta den andra. Det är vad vi ser i de framgångsrika företagen runt omkring i världen. Den andra trenden, online retails are reinventing the store. Håkan berättade om Bubble Room, Amazon. Alla de stora
framgångsrika online-retailerserna börjar även prova på den fysiska. Precis som de fysiska traditionella retailerna så här länge har försökt sig på online-kanalen. Och här är nog en dialog ni behöver ha på hemmaplan. Hur ska er mix se ut? Vad kan vi lära oss av de som är duktiga på e-handel som går ut i det fysiska? Och vad kan det fysiska lära sig, eller online lära sig av det fysiska? För jag tror också att ni som eventuellt har haft den fysiska kanalen som er huvudkanal under lång tid, ni gör saker online som kan vara väldigt intressant för onlineaktörerna att titta på. Så att istället för att sätta skygglapparna på och vara rädd, försök att vara den som faktiskt lär utav de här. Take control over the last mile delivery. Vi pratade här innan till exempel om varför lyx inte riktigt går hem online i Kina. Jo, för det är så viktigt att få gå in i butiken och gå ut med den här Mulberry-påsen eller vad det nu är. För det finns en status i att visa upp att man har köpt det här. Håkan visade det här utlämningsstället på Kungsholmen förra. Det var inte särskilt mycket lyx i det och det var inte särskilt mycket varumärken som lyste igenom där heller. Och jag tror att ni har en otroligt stark, så med en fysisk närvaro har man en otrolig möjlighet att påverka sitt varumärke. Och det har man även som online-aktör. Men man måste fundera på att kunden finns ju inte när de lämnar sidan, utan ni möter kunden i en rad instanser ytterligare. Och man måste fundera på hur man vill synas och agera i de kanalerna. Fyra, the rise of the marketplace. Håkan sa det. Man måste fundera på, vill man vara med eller vill man inte vara med? Vem kommer vara den starka? Man kanske vill vara med men också köra sitt eget race. Kina. Apple och Nike har valt att vara med på Tmall. H&M har valt att inte vara med på Tmall. Nu när man går in i Kina. Det finns olika filosofier och olika strategier. Jag tror man måste bara bestämma sig själv. Men man ska vara medveten om deras otroliga styrka på vissa marknader. Big data. Jag inledde med att säga att det har varit ett buzzword under flera år. Men nu kommer det även analysverktyg. Det börjar finnas en högre grad av förväntan och acceptans att ni faktiskt vet och kan en hel del om era kunder. Private label. Fundera på vilka era framtida konkurrenter faktiskt kommer vara. Det kommer inte alltid vara de traditionella varumärkena kanske. Kommer dyka upp andra aktörer. Värdekedjorna kommer luckras upp. Man kommer tjäna pengar på andra ställen. Customization brings. Kanske inte har direkt med digitaliseringen att göra mer än att det här är ju en teknik som möjliggör. Och det här har jag läste en artikel häromdagen kring att bara för några år sedan så man förstod inte riktigt varför det här med Netflix och allt det här inte riktigt lyfte. Folk gick fortfarande och köpte DVD:er och man gick och hyrde och så här. Men det var ju det, för folk hade ju inte tillräckligt bra uppkopplingar. Det gick dåligt att titta på det här. Idag när alla sitter med bra uppkopplingar, jag tror att det är väldigt få som faktiskt går till en videobutik och hyr sina videofilmer längre. Man laddar ner, man streamar, man tittar online. Våra barn, de vet inte ens vad en DVD-uthyrningsställe är för någonting. Min son, han gick in, det var en kiosk hemma, så tog han en sån här och så gick han ut och så sa han så här bara, mamma köpa. Bara så här, nej, man får inte köpa den, man måste hyra. Hyra. Han visste inte ens vad hyra, han är 4,5, han visste, förstod inte ordet hyra. För de har aldrig hyrt en film. Så att jag tror att den sista här är bara, det är teknikskifte vi ser. Och man behöver bevaka det för att vara relevant i framtiden. Så att jag hoppas med det här att ni ska känna er lite mer friade från de operativa verksamheten. Har orkat lyfta blicken lite och fundera på vad det här kommer betyda för er framöver. Och Håkan och jag tar gärna lite frågor om ni har några.
Tack så mycket. Tack så hemskt mycket, Lena och Håkan. Tack. Ska se här. Nu tar vi frågor självklart, och jag har ju förberett i morse två stycken eller tre stycken också. Men varsågoda, frågor till Håkan och Lena. Ingen fråga? Okej, jag tar en av mina frågor, ska se här. Steve Sadow, han är ordförande för National Retail Federation och tidigare vd för Saks Fifth Avenue. Han sa på ett möte för några månader sedan som jag lyssnade på att blurring, alltså gränserna mellan handel, håller på att försvinna helt och hållet. Han tog upp exemplet butik, via nätet, hemförsäljning och i offentliga miljöer. Håller ni med om det? Ja, nu tycker jag att man ser ju att det går ju faktiskt att nå kunden när som helst, och kunden kan nå dig som retailer när som helst. Det är ju framförallt mobiltelefonen som gör att det går att nå det när som helst. Det börjar ju komma också kopplingar, till exempel att du har ofta såna här koder på reklam plötsligt, att du kan ha QR-koder i tunnelbanan eller någonting som gör att du kan få mer information än bara en bild på ett plagg eller någonting. Så att det blir att du kan handla var som helst när som helst nu. Okej. Någon fråga? Fyll på här. Varsågod. Hej. Ni pratar om att verktygen och mjukvaran nu finns för handeln att ta till sig big data på riktigt. Och om vi har ägnat oss att liksom samla på oss data, så är det nu dags att börja skörda. Vad ger ni för råd till små handlare? Hur närmar man sig det här? Vad är de första stegen för att liksom börja analysera data och liksom förändra butiken och göra någonting av det? Jag tror att som lite mindre retailer så måste man bestämma sig lite för vart känner man att man har potentialen? Är det potentialen i att man har en känsla för att man har en kundgrupp som man kanske skulle kunna attrahera lite mer? Ja, men då är det där. Känner man kanske att nej, men vi har ett sortiment som inte riktigt är optimerat prismässigt, då är det liksom där. Så först måste man nog, man kan inte bara ge sig in i den här stora mängden data och försöka börja analysera, utan man måste nog göra lite sin hemläxa och se vart är det vi har en potential. Och sen tror jag man som liten retailer ska man nog inte gå kanske, du vet, till det första man gör, till IBM eller SAS eller någonting, och fråga, du vet, hur ser era verktyg ut? Utan jag tycker faktiskt att man ska gå till någon form av rådgivare och se, vad har vi för data idag? Vad kan vi göra med den? Vad finns det för data för oss? Och vad kan vi börja med för analyser? För oftast börjar man analysera, då blir man lite klokare, så kan man ställa lite klokare frågor. Så jag tror att jag säger så här, Sverige ligger efter och vi kommer börja. Men det betyder inte att man behöver ta ett omtag om allting samtidigt, utan börja. Jag menar, har man aldrig arbetat med sin strukturerade data, börja där. Så blir man lite klokare, man lär sig lite, man vet vilka frågor man ska ställa. Är man duktig på att bearbeta den strukturerade datan, men då kanske man ska titta vilka områden är vi skulle kunna lyfta på lite mer ostrukturerad data. Så börjar man där egentligen. Och läs. Sök på nätet. Vad gör andra retailers? För det finns ganska mycket information kring det här. Lite så här success cases och fundera på, kan de vara applicerbara på oss? Varsågod. Vänta, ta bara in på mikrofonen. Det här med nummer fyra, det här med marknadsplatsen. Och analyserar ni också, när jag tänker på alla de här trenderna, analyserar ni samhällsstrukturen? För ifall man ser de här teamhall i Kina då, så känns det ju som ni berättar om det, att det matchar Kinas samhällsstruktur på något sätt. Och kanske inte går att applicera på Sverige på samma sätt. Analyserar ni liksom vilka marknader det kommer ifrån? Eller kan vi liksom ta till oss hur teamhall jobbar i Sverige med vårt samhälle, hur det ser ut? Om vi tittar på Amazon till exempel. De finns i USA och de funkar ju ganska likt teamhall egentligen. Men jag tror att det är mycket en funktion av vad som finns. Att teamen har blivit så stort i Kina är mycket baserat på att
logistik fungerar inte, man litar inte på betalningsleverantörer. Så att det här var ett sätt att få en garant att man litar på T-Mall. Och riktigt där sitter vi ju inte i Sverige, så att man kan liksom bygga om upp någonting beroende på att vi har en betalningslösning som folk litar på. Men jag tror fortfarande det här beteendet att kunder, man vill gärna gå till ett ställe. Alltså jag tror att det finns, det är mycket, istället för att gå och titta på massa ställen, det är jättebra att gå in på T-Mall eller på Amazon, att du går till ett ställe. Så jag tror från den sidan tror jag att det finns en möjlighet att bygga upp någonting, men man kanske inte har råd att, eller kommer att bygga upp egna betallösningar och helt egen logistik för att fungera ändå. Så att jag tror att det finns en utrymme för marknadsplats, men kanske inte en marknadsplats som har hela infrastrukturen. Men det kan ju vara så att ICA kanske kan lära sig av det till exempel, eller de kan så att säga bli en marknadsplats åt andra mindre varumärken. Ytterligare frågor? Inget då. Jag är en som, det kommer nog någon nu hoppas jag. High-end retail är de som alltså säljer de dyra varorna. Är det väldigt viktigt för dem, tycker ni, att de också engagerar sig på med digital handel? Eller, för jag kan ju säga det med ålderns rätt, hör jag på att säga, att jag gillar ju att gå butiker. Och shoppa, det gör naturligtvis min familj också, det är nog era familjer också. Och det är en upplevelse att gå i butik. Jag upplever inte att jag får samma upplevelse bortsett från det tekniska när jag handlar på nätet. Är det viktigt för ett, alltså, frågan, är det viktigt för en sån här high-end retailer som också säljer mycket på upplevelse, service och så vidare, att finnas på nätet? Jag tror att det där är det Håkan sa, att vi förstår mer och mer att kunderna inte gör enskilda beslut i den ena eller andra kanalen. Så även då om det är så att det känns lite lyxigt att få gå in och köpa en något mer high-end produkt i butiken, man får ett bra bemötande, man får en fin påse, det är lördag, man är på bra humör och så vidare, så är det också många som kanske dock har gjort researchen innan. Man har gjort researchen vilken, för oss tjejer kanske handlar om vilken väska vi ska köpa, vad finns det för modeller, vad finns det för färger och så vidare. Och jag tror att den delen är minst lika viktig för high-end aktörerna som den kanske är ännu viktigare för high-end aktörerna. Så att jag tror att det, vi går tillbaka till att vi ser ju behovet av att finnas i båda kanalerna, men man måste förstå varför man finns i den ena och den andra kanalen. Det butikerna då i det här fallet väldigt mycket förstärker varumärket för vad man traditionellt vill att det varumärket ska stå för. Medan den andra kanalen då uppfyller ett behov som vi som konsumenter har vant oss vid, att vi ska vara fullt informerade kring produkterna redan kanske när vi går in i butiken. Så att jag tror att närvaron är minst lika viktig, men kanske syftet med närvaron skiljer sig lite åt då, beroende på produkt och kategori. Tack. Karin. Jag återvända till trend nummer 5 där, big data igen. Du säger att Sverige ligger lite efter, eller vi har inte riktigt omfamnat det där fullt ut. Och då, jag ställer mig frågan, är det en utmaning för oss därför att vi är ett land som gärna följer regler och lagar väldigt noga? Vi har en integritetsdebatt, vi har regelverk och lagar som reglerar vad det är för typ av information du får samla. Vi har en ny dataskyddsförordning runt hörnan som diskuteras i EU. Mm. Ser ni några hot liksom, för hela hanteringen kring big data som är relaterat till lagstiftning? Det finns massa hot och möjligheter skulle jag vilja säga kring det här med lagstiftningen. Både den liksom personliga integriteten, vad vi är vana vid. Vi vet liksom att i Finland man kan inte använda personnummer till exempel, för att det är någonting väldigt personligt och som man knappt berättar för sin närmaste familj, och det försvårar vissa saker då. Jag tror att med den lagstiftningen vi har i Sverige som ändå är till för att skydda individerna, så kan man faktiskt vända det till något positivt utifrån att vi som konsumenter vet att lagstiftningen skyddar oss.
vilket gör att vi kan dela med oss av information och vara trygga med att den inte kommer hamna i fel händer eller användas av fel personer. Utan har jag valt att lämna information till en aktör, så är det inte helt okej för den att bara sälja den vidare till någon annan. I många andra länder så är ju information om kunder egentligen helt fritt. Man kan använda det lite som man vill, och också. Så att jag tror att som konsument så ska vi se det som något positivt. Som retailer så är det nog något man bara måste förhålla sig till. Och det vi ser flera andra europeiska länder som har liknande lagstiftningar, som trots det har tagit sig lite längre än vad vi har gjort. Men jag tror att ur ett kundperspektiv så kan man se det som en trygghet. Att vi vet att när informationen kommer, i alla fall i begränsad omfattning, florerar runt. Det är mycket diskussioner nu kring att sälja olika typer av information som det några av aktörerna har testat gränserna lite granna. Varsågod, sista frågan där. Ja, det är mer en spaning än en fråga. Det, ja. Ni pratar om nu lagstiftning och kontroll. Det är så här att det här man pratar om inom e-handel, så säger man det att det här blir customer rolled. Om du är för nära och tafsar för mycket på integriteten, så slår det tillbaks direkt i sociala medier och på kundservice, och du blir utbloggad eller utfacebookad. Så att det finns en viss självkontroll i det här som jag tror att man också måste ta hänsyn till när man ger sig in i matchen med big data. Så det var mer en spaning. Tack. Ja, men du har helt rätt. Faktiskt 2012 när vi hade det som, då hade vi ett exempel. Tesco hade då börjat ge sig in i det här och gick way beyond, kan man säga, det som var acceptabelt då. Då man började skicka hem till en tonårstjej reklam för att hon var, som om hon var gravid. Och pappan då blev ju mycket upprörd och ringde upp butikschefen och gav honom en läxa om att så här kan man inte göra och så vidare. Det visade sig bara några månader att Tesco hade helt rätt. Hon var gravid. Och det hade de ju sett då i något köpmönster och lite ostrukturerad data och så vidare. Men där gick man ju över den här gränsen då, vilket har gjort att de fick göra vissa justeringar helt enkelt, i också att visa hur mycket vet vi faktiskt om kunden ibland. Tack så mycket. Nu ska vi försöka hålla tiden här, och då har jag en sak till. Dels kommer ni ju vara kvar så att vi har möjlighet att tala med er efter det här mötet. Men vi ska hämta en liten neutral påse här. Ja, ni måste köra med neutrala påsar. Ja, nu har jag liksom förstört allting, för det här är ju inte så himla neutralt egentligen. Vi talade ju om choklad här förut. Och jag frågade dig lite ledande, gillar du choklad? Och sa du ja. Det var chokladens dag häromdagen för er som inte visste. Då har jag en liten påse till dig från en av våra hyresgäster. Ja, tack så hemskt mycket för att du kom. Och en till dig också. Tackar. Så, då är detta frukostseminarium slut. Det var väldigt trevligt att ni kom hit, och jag tror att vi kommer att ha fortsatt kontakt. Som sagt, vi har tid att tala med varandra här utanför, alla ni. Och tack för att ni kom till oss på Svensk Handel. Vi älskar att ha vår kontakt med våra medlemmar. Det här är ett sätt. Och tack till er som följde oss via webben. Tack så mycket.